Då vill vi från ÖSKs håll passa på att hälsa varmt välkomna till den här presskonferensen där vi kommer presentera det första nyförvärvet under den här härliga perioden som vi brukar kalla för silly season. Säsongen 2018 är avslutad och vi har summerat den i mångt och mycket. Tänkte börja med innan vi går in på att presentera nyförvärvet och ge en liten total överblick över läget i klubben just nu och vad det vi kommer göra framåt. Utanför planen så har det här året präglats mycket av arbetet med en ny strategi. Vi har en ny styrelse på plats som har jobbat hårt med att ta fram en långsiktig plan för hur vi ska driva den fortsatta utvecklingen i ÖSK fotboll. Stora delar av den planen kommer presenteras runt årsskiftet när den är helt färdig. Vi håller fortfarande på i styrelsen med att jobba med de sista detaljerna i den planen. Det som står klart är att vi vill vara offensiva, vi vill satsa framåt och det är någonting vi kommer göra under 2019. Vi kommer inte blicka jättemycket tillbaka här nu under 2018 för vi håller på att stänga böckerna för det. Men för att göra en kort summering så finns det flera områden som har varit positiva. Vi ökar exempelvis sponsorförsäljningen med över 3 miljoner kronor. Vår ekonomi växer. Vi har genom flera olika satsningar, bland annat fotbollssommar som vi gjorde under året, fått fler barn och ungdomar att komma till våra matcher. Så många delar går åt rätt håll. Sen finns det såklart delar som vi ser som större utmaningar. Under hösten har det varit ett stort fokus på svikande publiksiffror, vilket självklart är ett stort problem. Ska man se någonting positivt med att det har pratats om publikkris så kan man alltid orda om ifall det är för starka ord eller inte. Så är det att när saker och ting ser ut att gå åt ett negativt håll så väcker det insikter att vi kan inte bara köra på i gamla hjulspår utan vi inser att vi måste jobba på andra sätt. Vi måste tänka nytt för att vinna tillbaka de som har stannat hemma under hösten och vi måste också tänka nytt för att attrahera ny publik. Vi har försökt lyssna mycket på våra supportrar och medlemmar i det här arbetet och den årskortssatsning som vi gör nu är ett exempel på det här nytänket. Vi vill ge tillbaka till våra mest trogna supportrar, vi vill sänka tröskeln för fler att gå på allsvensk fotboll här på Bern Arena. Och den kampanj som vi gör nu där vi har kraftigt har sänkt priserna på våra årskort har redan gett ett positivt utfall. Och vi ligger långt före i årskortsförsäljningen vid den här tiden på året jämfört med föregående år. Men det återstår naturligtvis fortfarande väldigt mycket jobb att göra där. Vi vill alltså satsa till nästa år. Det är självklart så att nivån på satsningen avgörs över hur bra vi lyckas i vinter med sponsorförsäljning och årskortsförsäljning. Så därför så, alla ni som är supportrar till ÖSK fotboll, ni kan vara med och hjälpa oss att få fart på den här satsningen genom att vara tidiga på att köpa årskort ifall det så locka med vänner, bekanta, familjemedlemmar till Bern Arena. Den satsningen vi vill göra, den kommer naturligtvis gälla både vår ungdomsakademi och vårt A-lag. Vi känner att vi har tagit bra steg under 2018 på många områden. Inför säsongen pratade vi mycket om att vi vill bygga ett hårt arbetande lag med lokal prägel under Axel och det teamets ledning. Vi är extremt nöjda med det jobb som Axel och ledarteamet har lagt ner på att utveckla laget och gruppen under året. Vi tar många steg där. Vi har ett av Sveriges absolut starkaste tränarteam. Om inte det allra starkaste, det tycker vi såklart. Sen ifall vi är lite part i frågan, det kan man alltid diskutera. Tittar man på det här vi ville bygga då, ett hårt arbetande lag med stark lokal prägel var en viktig del. Vi har sett att vi har släppt in alldeles för många mål de senaste åren, det var också ett stort fokusområde. Vi ser att vi under 2018 har varit jämnare i våra prestationer. Vi har släppt in betydligt färre mål än tidigare år. Och även om det tyvärr rann iväg lite grann i insläppta mål de tre senaste matcherna så har vi ändå släppt in betydligt färre mål. Och fram till de tre sista matcherna var vi det enda laget i Allsvenskan som inte hade släppt in mer än två mål i en enda match. Vi har en grupp av spelare och ledare som har en otroligt stark moral. Det har vi visat många gånger under året. Där vi har kommit tillbaka från underlägen. Vi har forcerat slutet av matcherna. Vi har avgjort många matcher sent. Och det säger mycket om den grupp av spelare och ledare som vi har. Som krigar hårt för det här klubbmärket som vi alla älskar. Vi har många Örebro-killar i vårt gäng. Axel som tränare. Kanske ett av de främsta exempel. Men rabblar vi upp spelare som spelar i vår trupp så kan prata om Oskar, Daje Björnqvist, Sebbe Ring, Nordin Gerzic, Simon Amin, Rodin Deprem med flera. Glömmer säkert några spelare där, men vi har en stark lokal prägel på vårt lag och det tycker vi är otroligt roligt naturligtvis. Så det finns mycket att bygga vidare på. Samtidigt är det klart att vi som klubb inte är nöjda med det vi har åstadkommit 2018 utan vi vill alltid utvecklas och bli bättre. Och det är det vi vill göra. Och ett första steg i utvecklingen är ju när vi håller på att bygga trupp inför 2019 och därför känns det jätteroligt att kunna sitta här och presentera det första nyförvärvet inför 2019.
Och med det så lämnar jag över till vår sportchef Magnus Sköldmark. Ja, och jag ska ta och hämta han som vi ska presentera. Ett ögonblick bara. Välkommen. Tack. En mycket glädjande dag naturligtvis att välkomna Martin Broberg tillbaka till ÖSK fotboll. En hemvändare från regionen som vi i klubben har hållit kontakten med sedan han lämnade. Vi har haft ett väldigt bra samtal från början som sedan i somras har intensifierats mer och mer. Och nu ser vi resultatet av detta. Min förhoppning är att han likt förra gången kommer att bidra stort i vårt offensiva spel, att han blir en stöttespelare och kan visa sina allra bästa kvaliteter samt att han är duktig på att stötta våra yngre spelare i truppen. Hans erfarenheter från Norge kommer vara nyttiga, det spelas en mer fysisk fotboll där och det har gjort att han har adderat ny kompetens och nya kvaliteter som vi kommer att ha nytta av från 2019 och framåt. Och mycket, mycket glädjande att du är tillbaka Martin. Kul. Du ska få tröjan och du har fått välja nummer. Mm. Och vi ska bli bättre så du går från 9 till 10. Välkommen till ÖSK fotboll. Tack så mycket. Ska vi stänga på den på en gång eller? Jajamän. Är det större storlek än igår? Media. Ja, bra. Har du vuxit på det när det gäller? Jag har som sagt vuxit och utvecklat mig fysiskt, så jag tycker Magnus. Exakt. Det är bra. Känns fint. Skönt att vara tillbaks. Och med det lämnar jag över till Axel. Mycket väl den där också. Ja, men jag kan bara instämma i det som Magnus sa. Vi är oerhört glada att Martin är tillbaka. Det är en spelare som jag känner väldigt väl från tiden som han var här sist och vi jobbade tillsammans. Så det känns jättekul och spännande att få jobba med Martin igen. Det är en spelare som är duktig på ytan mellan motståndarens backlinje och mittfält. En spelare som är duktig både att ta in avslut, att sätta upp spelare i bra lägen. Också en bra förmåga att hota djupled så att han kommer bidra en hel del. Också duktig både när det handlar om att bryta ner ett försvar som är etablerat och även i vårt omställningsspel så kommer han få en viktig roll. Kombinerat med en bra förmåga till försvarsspel, täcka ytor och jag skulle också säga en taktiskt smart spelare som vi kommer kunna använda på lite olika positioner, men tanken är framförallt centralt som någon form av släpande forward. Så att, jätteglad att han är tillbaka. Jag tror att Martin kommer fortsätta sin utveckling hos oss också. Jag vet att det finns ett starkt driv hos honom att bli bättre och att göra omgivningen bättre. Och det är också en av de stora anledningarna till att han är här. Så att, väldigt glad att ha Martin här framförallt som person och också självklart som fotbollsspelare. Bra. Låter vi Martin säga några välvalda ord också. Ja, jag är väldigt glad såklart att vi är i hamn med allting. Och att jag sitter här idag och är tillbaka och har skrivit på för 3 nya år som spelare i ÖSK fotboll. Så att det känns helt fantastiskt skönt. Och jag är genuint tacksam till de här 3 och min agent och alla som tänkte sig stod bakom att vi kunde lösa det. Och jag ser väldigt fram emot de kommande åren, de kommande 3 åren. Och jag hoppas som både Axel och Magnus sa att jag kan utvecklas och bidra med det jag är bra på som fotbollsspelare. Jag tycker att Axel summerade väl i princip en komplett fotbollsspelare när han pratade här. Så att jag behöver inte tillägga någonting direkt. Det känns bra, men jag hoppas verkligen att jag kan eller att jag kommer tillföra en liten annan offensiv dynamik än vad kanske vi har önskat suttit på de senaste 2 åren medan jag har varit borta. Så det känns bra. Hur har du haft det i Norge? Ha? Hur har du haft det i Norge? Det har varit bra skulle jag säga. I stort sett. Så att fick första året fick jag lite spolerat av en tidig skada. Sen så tycker jag att jag har hållit mig fri
Och det känns faktiskt bra, och det här året har jag, tycker jag, varit genomgående. Det har känts bra genomgående hela året, så att jag kommer att tycka om en stark säsong i ryggen kommer jag hit, och ja, men jag tycker det har varit bra. Fler frågor? Jag kan väl annars tillägga en del i mitt beslut att jag valde Örebro. Dels är det såklart att jag det känns som att komma hem för mig. Jag bor ju eller min familj bor en halvtimme härifrån och sådär, så att och sen känner jag ju de här herrarna väldigt gott, och under tiden som jag varit i Norge så har ju Simon, och jag nämnde det lite grann i förrgår till en, men så Simon och Axel framförallt, vi har väl hörs någon gång också, men talas vid och hållit kontakten, och det har varit tycker jag väldigt bra och proffsigt från professionellt från klubbens sida. Och ursäkta Simon, men jag måste ändå säga att Axel är väl en väldigt stor faktor, att det är ändå han som är tränaren, att jag kommer tillbaka också, så att han snackade upp mig lite grann, så jag får väl snacka upp han lite grann och säga att det är en väldigt väldigt god och duktig fotbollstränare och hungrig och sådär, så att det känns extremt bra, och jag tycker att ÖSK har en god framtid till mötes när Axel är, tänkte jag säga, kapten på skutan. Så att det känns extremt bra, och jag är extremt inspirerad att få jobba tillsammans med Axel igen. Det känns jättebra. Någon avslutande fråga innan vi rundar av den allmänna presskonferensen och går över till individuella intervjuer? Bra, då säger vi stort tack så långt, och så öppnar vi upp för individuella intervjuer efter det här.